Hur har du berättat din story? Kom på, det här var roligt. Nej, inte nu. Man ser typ pissen då. Det var roligt. Ja. En jag känner, hon kan varken äta frukter eller mjöl. Eller mjölk. Vet du varför? Hon har fetish med honom. Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Hallå, kan jag bajda om efterblivet bara så länge? Därför att det är efterblivet som det är just nu. Jo, jag bajdar om det. Är du van? Nej, jag bajdar om det. Robert är perfekt, inte van. Måste ha allting med sina beskrivningar och inställningar och mekanismer. Konfigureringar. Så jävla nåd. Robert en Deutsche. Hur ser det ut? Du ser ut alien. Så Robert, ska du berätta vart du är någonstans? Va? Vi är på... källare. Vi kommer dö här. Kolla det ut. Nej, vi är på Erikas teaterskola. Varför sover du för? Jag gillar så. Varför sover du? Har du... Får du bli... Varför sover du inte på natten hemma för? Det är för att sova är överskattat hemma. Hemma? Det är hemma man sover, vet du. Det är här man gör uppgifter. Hemma finns saker att göra, det finns inte här. Vad sa du? Hemma finns det saker att göra, det finns inte här. Men det finns inga saker att göra i skolan alltså. Men inte på den här lektionen. Men hörde du Robert? Jag har liksom 42 000 miljoner andra bilder där du sover på alla lektioner som någonsin vi har haft ever i hela. Det finns saker att göra på de lektionerna. Varför sover du här tiden för? Misstag. Både misstag. Det var inte jag. Det var visst du. Det är du på bilderna, Robert. Vi har bildbevis. Nej, jag har inte min mobil här. Jag vet inte, jag är livet för att jag ska få ett sms och ljud på. Så jag sa såhär, jag hoppas inte på sms och tog sms för det. Så att jag inte hade mobilen på mig, att jag hade den vid mitt säte. En ko. Säg mu, Robert. Mu. Fy fan vad det heter, hur? Gustafsson och jag ringer ifrån Dagens Nyheter. Just nu gör vi en undersökning om vad tonåringar vet om sociala medier. Har du några minuter över att svara på ett par frågor? Sociala medier, förr i tiden, typ, om mina föräldrar skulle träffa någon som vi bara allmänt att ta, personen som vi kände i högstadiet, nu har jag lust att prata med honom igen. Då måste ju han typ ringa massa skit och kolla igenom skolkatalog, kolla såhär var, börja nummer. Jo, jag förstår då, det kan ju vara jobbigt. Men hur hör detta ihop med sociala medier? Vi behöver egentligen bara nå in på Facebook, här har vi numret. Vi går in, jag vill säga förlåt dig igen från högstadiet, jag känner inte honom längre. Rör inte mig. Prata i. Men så skriver jag in Ludvig i den här söklistan. Så skriver jag in Ludvig. Tänk om man kallar oss Ludvig Cat. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Så skriver jag Ludvig. Ja, där kommer det upp i mitten. För det har en sån här parentesgrej.
och sen så då står det här, ska jag kolla på information? Så jag kolla, då står det här med lilla numret där. Facebook, så jävla små. Come on. Sometimes you're gonna have to lose. In a battle, I'm blessed, I get it. In a battle, I'm waiting on the other side.